Hej och välkomna till den sista filmen i den här serien om filmer om insomni i er psykiatrikurs. Nu kommer det lite konkreta tips till hur man kan tänka om man träffar en patient som för första gången och de kommer att ha sömnproblem. Och det gäller primärvården, kommer många insomniker dit, men överhuvudtaget första vårdkontakten med en patient. För det första så vill jag trycka på det här med att komorbid insomni är vanligast, det vill säga att patienten kommer sannolikt eller ofta med något annat klagomål. Kanske inte ens själv tar upp sin insomni, så jag vill rekommendera att ni frågar om sömnen och kollar om de har insomni, för att det kan betyda väldigt mycket för förloppet för andra sjukdomar och det allmänna måendet om man får en riktig behandling för insomni. Och sen så har vi pratat om att sömnmedicin är problematiskt vid långvarigt vid behovsanvändande eller långvarigt användande överhuvudtaget, men många använder sömnmedicin lite då och då. Och det är för att man inte ska bli beroende och så vidare. Och de har fått den rekommendationen av sin läkare. Och då kan det bli så att det stör sömnen mer än det hjälper sömnen. Det är klart att det funkar för vissa om man bara tar det i särskilda händelser. Men ofta så är det någonting som blir sömnstörande istället för att det hjälper sömnen. Du tar det ibland och sen så får du en rebound-effekt eller att du tänker att du kan inte sova om du tar den här tabletten så de andra nätterna blir kassa och så. Så det ska man tänka på. Och så kan man fundera på och fråga patienten, är det här en akut insomni eller så akuta sömnproblem eller är det en ihållande sömnproblem? Det är viktigt att ta reda på. Och det har att göra med hur länge man har haft det helt enkelt. Och sen ska man fundera på, ska de ha en sömnmedicin, ska de ha beteenderåd eller ska de ha KBT? Och nu vet ju ni att KBT mot insomni, inte vilken KBT som helst, utan just KBT mot insomni, KBTI, är det som rekommenderas enligt riktlinjerna både på Kloka listan som är det som vi har hittat i Sverige och i England och eller Europa och i USA. Sen kan det finnas tillfällen när sömnmedicin passar bättre. Det kan vara kriser eller att man är inlagd på sjukhus eller någonting annat som gör att sömnmedicin är en god idé. Så det måste man ju ändå fundera på och överväga. Den här boken Sov gott av Susanna Jernelöf som jag har nämnt att vi har använt mycket forskning kan vara ett tips att tipsa patienten om eller att också kanske läsa själv. Där får man lära sig om sömn och det är en självhjälpsmanual. Så det kan vara någonting som de som är intresserade av att läsa och lära sig kan använda. Det finns också andra böcker som bygger på KBT mot insomni, men ingen av dem är så beforskade som den här boken är. Så därför känner jag mig bekväm med att rekommendera just den. Om patienten kommer in med akut insomni då, det vill säga det har nyligen uppstått sömnproblem, vad kan man tänka på då? Jo, man måste ju självklart prata om varför har man börjat sova dåligt och se om det är några utlösande faktorer som man behöver hantera. Och sen så tycker jag att det kan vara bra om patienten får lära sig lite fakta om sömn, därför att det är lätt att man börjar katastroftänka kring sömnen och blir orolig för att man inte sover och då sover man oftast ännu sämre. Så det kan vara en väg in i att utveckla en ihållande insomni. Så att lära sig om sömn är en god idé. Och sen så kan man gärna komma med beteenderåd till de här patienterna. De kanske inte behöver KBTI, men de behöver kloka beteenderåd. Och då är det här mina förslag på beteenderåd. Att de ska ha en fast uppstigningstid så att de inte börjar få konstiga rutiner. Eller de kanske har dåliga rutiner och behöver uppmuntras att ha en fast uppstigningstid. Att de inte ska lägga sig för tidigt, för det är vanligt när man sover dåligt att man känner att ja, men jag går och lägger mig tidigt så får jag någon sömn, någon gång under natten kommer jag väl att sova lite eller jag får vila i alla fall. Men det är problematiskt för det leder gärna till att man utvecklar ihållande insomni. Så säg till dem att inte lägga sig för tidigt utan att man ska anpassa läggtiden till hur länge man brukar sova. Så om man ska gå upp klockan 7 och brukar behöva sova 7-8 timmar, ja då ska man inte lägga sig förrän 11-12 på kvällen. Att man ska undvika tupplurar om man inte måste eller ta det eller vill ta det. Tar man tupplurar så ska man ta det inte för länge och samma tid varje dag och då får man räkna med att nattsömnen blir lite kortare och det är ju helt okej, det mår vi bra av om vi kan leva så. Att vi sover 2 gånger per dygn, men alla vill ju inte det. Så vill man sova mycket på natten så ska man försöka undvika tupplurar. Att man ska få dagsljus helst på morgonen är viktigt för melatoninproduktionen som är det som styr sömn och vakenhet i hjärnan. Så det är viktigt. Om man är stressad och det är stressutlöst, då är ju avslappningsövningar
viktigt. Ibland kan man inte åtgärda det som stressar en och då måste man hantera stressen istället. Och att då slappna av fysiskt och mentalt är viktigt. Svårt att somna om man är helt uppvarvad. Och sen är det bra att gå och lägga sig i rutiner. Att man inte sitter och jobbar eller sitter vid dator eller kanske till och med kollar på TV precis innan man ska lägga sig. Det finns några teorier om att kanske pixlarna i TV gör att det är ansträngande för hjärnan att titta även om man ligger och halvsover i soffan. Lite osäkert på det, men det kan vara ett förslag att inte kolla på TV precis innan man lägger sig. Och att ha lite rutiner, att man gör lite stillsamma saker i lite halvdåligt ljus så att man får igång en. Att kroppen får lära sig att nu är det dags att sova snart. Man ska vara aktiv på dagarna. Det är väldigt frestande när man sover dåligt att ta det jäkligt lugnt, att ställa in träning och sociala aktiviteter och tänka att jag orkar inte, jag måste vila. Men då riskerar man också det här att komma in i en ihållande insomni därför att mindre aktivitet gör att man också har svårare att sova. Så uppmuntra att hålla i aktiviteter så mycket som möjligt trots att man känner sig väldigt trött och sömnig och inte har någon ork. Och sen är det viktigt att följa upp de här beteenderåden genom att träffa patienten igen och gärna att de får fylla i en sömnbok, komma tillbaka och visa hur det har gått och att man hjälper dem och ser hur följer de här råden och hjälper dem att lösa problem. Ni vet ju säkert det att de flesta patienter gör inte det man säger till dem om man inte följer upp, och följer man upp så kan man få fantastiska effekter. Så ge de här råden och säg att vi ses om 2, 3 eller 4 veckor och kollar hur det går. Och så då tar vi upp de här igen så att de vet att det är någon som kommer fråga mig hur jag har gjort med det här. Då är det större sannolikhet att de faktiskt gör det. Om man ska sätta in en sömnmedicin så är det viktigt att man följer råden för det. Och att då man helst ska se till att patienten tar sömnmedicinen regelbundet dagligen under en kort period. Kombinerat med sådana här beteenderåd. Och att man följer upp efter ungefär 2 veckor och att man har en nedtrappningsplan som man också följer upp. Det står så här med rött därför att det är ett vanligt problem att man inte egentligen gör det här. Utan man lämnar patienten kanske lite åt sitt öde, och det är ju ingen, det är ju förståeligt för man har mycket annat att göra med andra patienter. Men om man vill att det här verkligen ska hjälpa och man ska få en bra effekt så rekommenderar jag att man följer de här råden. Ihållande insomni då, eller kronisk insomni, ja då är det KBTI som är förstahandsval för behandling. Och nu är det så fint att sedan 2017 så finns det faktiskt KBTI att få för alla. Det har inte funnits förut, så det är också ett skäl till att man inte har för vana att tänka på KBT som en behandling mot sömnproblem i vården. Men på internetpsykiatrin i Stockholms läns landsting eller Stockholmsregionen så finns det nu insomnibehandling, och det kan man få var man än bor i landet eftersom det finns fritt vårdval. Så det är en möjlighet. Man kan be patienter att själva anmäla sig till internetpsykiatrin. Det är alltså evidensbaserad vård via internet med personlig psykolog och utredning av läkare och så vidare. Och jag föreslår, om man är någonstans där det är mycket patienter med sömnproblem, till exempel på en hälsocentral, att man då tjatar in att det ska finnas någon psykolog eller psykoterapeut som kan KBT mot insomni. Så att man kan jobba med det lokalt också, för internetbehandling passar kanske inte alla. Eller att man får hänvisa eller remittera till ställen där det finns. Och de som ska jobba med de här patienterna behöver ha utbildning just KBT mot insomni. Och är man inte så erfaren så behöver man handledning. För att det är en enkel metod, men det kan uppstå mycket trassel på vägen. Här är hemsidan till internetpsykiatrin. Jag vill bara visa den därför att om ni inte känner till internetpsykiatrin så tycker jag att ni ska kolla in den här sidan och se vad de erbjuder där. Därför att det är ett väldigt fint utbud med evidensbaserad behandling för psykiska åkommor. Och även hälsoångest och magproblem. Som jag hoppas att alla ska känna till. Och dit man kan, där man kan be patienterna att anmäla sig själva. Så läs gärna mer där. Hur anmäler man sig och hur går det till och hur fungerar det? Det var det. Tack ska ni ha. Vi ses på Zoom, där kan ni ställa frågor och få veta mer om ni är intresserade. Hej då!